Det här är en inspelning på midsommar, vad är det, midsommarafton va? Den 24 juni år 2005, vi befinner oss ute på Djurö, midsommarfirande. Det börjar strömma till en mängd med människor som man kan se här. Jag sitter i Britt-Maries stol och bredvid mig sitter Inger Anderberg med sin solhatt, här ser vi. Hej hej! Det är en massa barnfamiljer, barnvagnar, äldre och yngre. Här är väl en liten grabb som tydligen lärt sig precis gå. Pappan precis bredvid. Du får skicka maken till styrketräning. Du får styrketräna på Gustavsgården. Vi har ett styrkerum där. Ja, jag såg det. Och här reser de midsommarkrans. Ja, det här gick ju bra. Vi ser lite grann omgivningen här, det strömmar till folk fortfarande. Hej! Och här har vi Britt-Marie och Göran. Konstarna med grabbarna med sina häftiga moppar här uppe på vägen. Nu är det dags för dansen. Jag har en balans.
Ja, du kan ju ja, du tänk på det där. Jag har inte sett det här. Nej, jag har inte sett det här. Nej, jag har inte sett det här. Jag har inte sett det här. Nej, jag har inte sett det här. Nej, jag har inte Det är väl ett hundratal personer här snart. Snart blir det dags för ringdansen. Thank you.
Där alltså en inspelning gjorde midsommarfirande på Djurö år 2005, 24 juni. De verkar vara dåliga dansare, kvartdansare. Ja, men nu går vi och dansar. För nej, jag gör inte. Jo, du måste lalla en. Nej, jag gör inte. Jo. Nej. En låt. Det kan jag göra när jag har barn med mig. Nej. Det finns ju så mycket barn. Ja, men ingen av mina. Tackan. Jag borde ha megafon. Det är ju borta när man står. Man sitter var de går. Och så vill du och sjunga borta. Nej. Att han inte har fixat megafon. Du har de aldrig haft det. Jo, nog ett år har han gjort det. Jo. Han vill glömma det. Nu bryter vi igång med dansare. I Kerstin, det är Lyckes fru. Då är 20 år. Att de låter honom hålla på med hundar. Nej, inte där. Jag tänkte på den där. Jag skulle nog ju... Jo. Gör jag väl bara gå lite närmare då? Ja. Nej, det är bra det här. Skrattfulle. Om man tittar på det här om 10 år, så kommer de flesta barnen vara vuxna då? Ja. Alltså, det var väl 10 år sedan jag var här? Var det? Fem. Första gången? Ja. Ja, det var nog längre sedan. Det var längre sedan. 15 år sedan, ja. 15 år sedan, eftersom Madeleine konfirmerade som var 15 och nu fyllde hon 30. Det måste vara 15 år sedan där omkring. Så de var två tjejer, de här som nu är mammor. Jag försökte med Gagarin, men han säger nej. Han har inga barn med sig, säger han. Han skäms då. Ja, jag har tagit för att jag har dem förevigade i kameran. Jag har ju också kameran med mig. Ja, det kan bli för mycket. Ja, det är ju kul att man kan. Det är väldigt bra om man ser någon olycka. Göran, vill du hälsa någonting till dina barnbarn här? Tro inte allt för mycket på tekniken. Ett budskap från Göran till framtiden. Sagt år 2005. 99,9 med det här. Alla kommer gratulera. Jag var 52 år. De är barnvagnar så kommer alla gratulera, gratulera. Jag menar, ryktet har gått nu att Madeleine är på gång. Så då gratulerar de oss, så det är klart att det är. De var väl glada för er. Med den fritiden.
Styrketräning till? Ja, det är styrkeskånen. Det är smala höfter och så är det. Och om en stund blir det dragkamp här. Det svenska bland annat är nytt om. Det var inte egna som kom ifrån där. Nej, det är ju några år. Jag tror att det är så.